direkt. Mar Sävarsson med inlägget mot Rönnberg bland annat. Undan av Pichowski, skottförsök sen från distans. Stans mot Langgren. Solle hittar inte Riman. Som är sådär nära sitt första mål för Hammarby. Startade sex inhopp tidigare, har ju ännu inte givit mål för Khalili i Allsvenskan. Men titta här. Också Johan Persson och Orlov med skott. Torsten Bösen! Med ett skott som går både över och utanför, men inte med så mycket ändå. Och Johan Persson dyker upp i den här Johan Persson-ytan. Den här gången väl att nicka bollen mot Orlov. Sveriges Marason. Där uppe förstås för Helsingborg, undan av Maggar. Oronen. Oronen. Han kommer runt där. Oronen får in bollen framför mål! Och då har vi ett mål för Helsingborg. Rade Pritsa klackar in den bollen. Och hemvändande Rade Pritsa med sitt andra mål i årets allsvenska. Bägge målen faktiskt på den här arenan. Han blev i målskytt för några veckor sedan också mot Djurgården. Här kommer andra målet, den här gången mot Hammarby. Helsingborg leder 1-0 i Stockholm. Och det är Oronens fina förarbete som leder fram. Pritsas mål som ju är riktigt tjusigt. Smarason går själv, spelar Simovic sen. Då fyller man på med skott ifrån Vede och det är faktiskt 2-0 för Helsingborg. Den bollen styrs i mål efter distansskottet från Anton Vede. Och det är en mardrömsöppning på matchen för Hammarby, men oj vad man jublar på borta läktaren. Och Vede gör precis som Pritsa gjorde, nämligen dubblar säsongens målskörd i Allsvenskan. Här ser vi passningen som ju egentligen är lite för dålig mot Simovic, men den blev bra för Vede som sköt. Och läge nu för Johan Persson och den bollen styrs utanför. Hörna Hammarby. Och ett liknande läge som gav 2-0. Vedes boll styrdes i mål. Persson skott. Orlov lurar Hellström. Orlov för Hammarby. Och då kommer en räddning ifrån Pritchowski som är viktig för gästerna. Efter att Hellström tappat Orlov fullständigt här. Han klev ut för att möta den bollen Hellström, men han är inte fram. Skräset. Khalili ställer till och bakåt och Söderqvist får chansen. Här kommer nästa skott. Det går utanför ifrån Solli. Sävarsson, men det är skottet i mål! Birkir Mar Sävarsson visar vägen för Hammarby. Han är definitivt en av dem som har velat mest för Hammarby-matchen. Och här trycker han sig fram från sin högerbacksposition. Väggspelar två gånger om innan han stöter bollen förbi Matt Pichowski. Och reducerat för Hammarby. Framför mål, flera helsingborgare som går på samma boll. Frågan är om man inte störde varandra. Här kommer det skott ifrån Oronen! Och vilket skott! Det är bland det värsta vi sett i årets allsvenska. Jere Oronen pangar in 3-1. Ja, vilket mål ifrån helsingborgaren. Här har vi en kandidat till årets mål. Jere Oronens 3-1 till Stockholm. Så här ser det ut efter hörnan. Bollen ut till Oronen som står still, siktar in sig och drar till. Och det är ju alldeles magnifikt.
Ser att bollen touchar. En hammarbyare ser ut som. Kommer ändå Khalili med inspel. Och Haglund får chansen till ett 2-3 mål. Ja, där ska det vara 2-3. Jag tycker nog man gister Bergstrand också. Ja, vilka chanser. Man bränner i matchen. 13 avslut alltså i den första halvleken. Man har ju haft ett antal fina lägen. Blott 10 minuter in i den andra halvleken bara. Tvingas han vända utåt. VD. Och nick i mål. Jag trodde han skulle göra 4-1 där. Andreas Landgren, men bollen smiter utanför den bort till stolpen. Vilken chans för Helsingborg. Men Landgren kommer in. Khalili. Och nick. Vilken räddning. Sen kommer Scott Sävarsson. Det är en makalös räddning. Det är från Matt Pichowski. Och nicken är från Jakob Orlov. Det här är ett riktigt starkt ingripande ifrån amerikanen. Simovic för Helsingborg. 4-1 för gästerna. Och då är det väl ändå avgjort. Ja, bollarna regnar in bakom Ögmunder Kristinsson idag. Helsingborg med matchens fjärde fullträff. Och Robin Simovic kliver upp på 12 mål totalt. Det ser väldigt, väldigt enkelt ut. Helsingborg spelar sig igenom. Och Smarason hittar Simovic. En enkel bredsida. Sätter han bollen i nät. Kommer inte att förlängas, meddelade Hammarby i veckan. Sista matchen alltså för Solli, men vad händer här för Simovic? Han får direkt rött kort. Robin Simovic gör 4-1 för Helsingborg och får sen syna det röda kortet. Och det är en otroligt onödig stämpling ifrån Simovic. Över vaden på Måns Söderqvist. Vad var egentligen tanken med det där? Försöker man ifrån vänster. Nick Maggar. Och från nära håll Solheim. Men inte ens det läget ger mål. Och han tycker ju nästan att det är komiskt det här. I alla fall tragikomiskt. Hemmatränaren Anne Bergstrand. Effektiviteten. Ett problem för Hammarby under stor del av den här säsongen. Jordan Larsson. Larsson. Ja, vilken passning. Ska 5-1 komma? Nej! Inte där i alla fall. Smarason vräker sig fram. Jag tänker med det andra. Sävarsson. Ändå en hörna för Hammarby, men den kan vi strunta i. Här kommer slutsignal från Mikael Lergius. Burop från Hammarby supportrarna. Vad gäller domaryrket. Näst sista allsvenska matchen från dem här idag alltså. Spelare här. Bara fjärde borta segern för året alltså. För HIF:s del.